Har du jobb nu? Nej, jag gjorde så ful krok så jag fick inget jobb. Nu är äntligen en av våra stressfaktorer ur världen. Nu har vi lämnat över huset som vi flyttade ifrån. Och vad ska vi säga? Det har inte blivit någon vlogg. Det blev ont om filmer de senaste två veckorna. För att det har varit full gas mot att fixa klart huset för försäljning eller för överlämning. Ja. Och det har liksom inte funnits tid eller ork för att lägga ut filmer. Men en viktig sak att säga. Det är många som har... Vi är supertacksamma för alla som har beställt produkter från hemsidan. Och vi sitter och kollar trackingnumren lika mycket som ni gör. De är på väg. Den kommer komma förmodligen den här veckan. Normala leveranstid ska ju vara 57 arbetsdagar. Men det verkar som att det är någon slags karantän för grejerna. För de trycks och packas i Lettland. Och det verkar vara någon form av karantän när de körs över till Sverige från Lettland. Där verkar försvinna lite tid tydligen. Men bara så ni vet, alla ni som har lagt beställningar, de är på väg och de kommer vilken dag som helst. Jag lovar. Någonstans här i allt det här kaoset av att slänga ihop och flytta snabbt så finns det ett kamerastativ jag ska ha. Där är det! Sådär, nu är vi med i matchen igen. Hur är läget? Hej kille! Hej! Vilken glad kille! Vilken glad kille! Får se, det är onsdag idag. I helgen som var nu så hade vi... Vad säger du killen? Vad säger du? Vad säger du? Ja. Helgen som var alldeles nyss så hade vi en superjakthelg där vi hade besök av Malin och Ticka som... Så har vi jagat gås. Och det är så mycket att redigera på den filmen att vi inte ens hunnit ta tag i det. För det är 20-30 timmar film som ska redigeras. Och bli någonstans 20 minuters film. Jag kan ta en Algot. Hej Algot! Hej! Ta den. Kom en hund. Aj. Ta den. Men vi har en hel del vi måste ta tag i idag. Bland annat så har vi på den lastbilen. Så är det fullt med ihopslängda flyttlastgrejer. Och nu pratar vi verkligen ihopslängda. Det är inget sorterat någonting. Det står liksom en bilkaross. Det står flyttlådor, porslin. Det är ja, totalt kaos helt enkelt. Nej, det orkar jag inte. Men det är så här. Nu har vi fått leveransbekräftelse på huset. Så huset kommer någon gång nästa vecka. Ish. Inom 2 veckor i alla fall. Det är garanterat. Ja, så det har varit lite sämre med uppdateringar på YouTube-kanalen nu. Eftersom... Jag har börjat jobba igen, så vi har liksom hunnit filma saker, men vi har inte hunnit redigera dem. Det har varit helt omöjligt, men nu är huset överlämnat i alla fall, vilket är en enorm lättnad att det är över. Så nu är vi de facto hemlösa, eller hur? Ja. Perfekt. Ja, hur känns det då? Ja, grymt. Bra. Ja. Vi byggde ju staketet som är runt oss för Diesel. Och han var inga problem. Han var ju liksom rädd för staketet. Så han stack ju ingenstans. Men den här kravaten är liksom inte rädd för någonting. Och när han ser våra katter utanför staketet. Då terrängförändrar han kan man säga. Och helt enkelt biter sig igenom staketet på 0,3 millisekunder. Så jag vet inte vad vi ska göra. Vi måste typ köpa armeringsnät. Och förstärka ner delen av staketet någonting. För han bara tuggar sig igenom på en sekund. Men han är väldigt glad i alla fall, så det är kul. Så, vad är dagsplanen idag då? En rejäl hundpromenad kanske? Ja, det ska vi ha. Och sen skulle jag typ skriva på kontrakt för ett jobb också. Ja, säg det. Du har fått jobb. Jag har fått jobb? Ja. Ja. Nej, berätta. Nej, jag vill inte. Erika har fått jobb som städare på ICA. By the way, så är det inget fel på om man städar på ICA heller. Nej, självklart inte. Nej. Hon ska försöka skriva kontrakt... Hon ska skriva kontrakt i eftermiddag. Så vi kanske avvaktar med att säga vad det är till nästa film. Ifall det skulle skita sig längs vägen eller någonting, jag vet inte. Men Juni, kan vi kliva av datorn, snälla? Kan vi kliva av datorn? Är det tänkbart? Juni, jag skulle bli jätteglad. Alltså, när du gör sådär, då går datorn sönder och det gör mig ledsen. Jag skulle vilja att du kliver av min dator. Det skulle göra mig glad. Okej, nu provocerar du mig, då blir jag arg. Nej, jag tror att dagens plan blir någon form av förstärkt hundpromenad. Tillsammans med att titta lite grann uppe på husplattan så vi kan förbereda för att
huset kommer nästa vecka, kanske. Och vi kör igång. Ja, godare än en annan. Ja, precis. Ja, ja, bra, bra. Det enda vi behöver göra innan huset kommer, det är att ta bort de här sidostötterna. Det är liksom bara, det är typ att sparka bort dem. Och sen kommer det gå fort, sen kommer vi öka takten igen med husfilmerna. För nu har det varit 2 veckor där vi inte har gjort någonting. Vi har knappt varit upp hit. Ska du ha den? Ja. Kommer den kanske. Ja. Jag är så glada att den där kattungen har, att Krutis har kommit tillbaka nu, för han har varit borta i 2 veckor också. Och det är typ, vad sa du? Ja, men han försvann typ i samband med att vi la igen avloppet. Så det var lite så här, vi var lite rädda där ett tag ifall han skulle ha fastnat i avloppet. Om han skulle ha varit in och krypt det där innan vi la igen det. Men han kom precis tillbaks, så att ingen fara. Fast vi får den här hundpromenaden överstökad så vi kan fortsätta med våra liv sen. Kör vi. Plan är att hålla den här vloggen ganska kort och lätt redigerad så att vi får ut den någon gång, eftersom vi har så lite tid att redigera just nu. Jag tänkte köra några frågor och svar på frågor ni har ställt på olika plattformar. Bland annat så har jag fått en fråga, kan du inte jaga bock i något avsnitt? Och det har vi gjort i flera avsnitt, men vi har inte skjutit någon den här säsongen. Därför att vi har varit ute och tittat, vi har ju mycket film på bock, det har ni ju sett. Men jag känner inte att vi har någon som jag tycker vi kan skjuta här på ett jaktområde just nu. Vi har ju 2 jaktområden, vi har ett här där vi bor. Och så ett som ligger lite längre bort som är på 7000 hektar. Där finns det garanterat någon bock att skjuta. Men också typ 30 andra jägare som tänker likadant. Faktum är att alla våra frysar är fulla nu. Vi har precis flyttat. Den lilla frysen som vi tog med oss, den är full. Mina föräldrars frysar, de är full. De är fulla på riktigt. Det finns faktiskt inte ens plats för en bock just nu. Och om några veckor så börjar älgjakten. Och då måste vi ha plats för det här köttet också. Det är en som frågat om det kommer en 4570 mugg till hemsidan. Det har det gjort, den ligger uppe. Den är tvåsidig, så det är på ena sidan så står det lite kort om historien, hur den skapades, och på andra sidan så står det fakta om anslagsenergi, kul, utgångshastighet, sådana saker. Så jag har fått frågan flera gånger om varför jag har röd punkt på mitt hagelgevär. Det enkla svaret är att om någon anledning så mina ögon, vet du det, så mitt höger öga är inte riktigt dominant längre. Så när jag tar upp hagelbössan, då är båda piper likans, då ser det ut som att båda piperna kommer träffa målet, eller ja. Då kan jag inte välja vilken av piperna jag ser med ögat som jag ska skjuta med. Då måste jag blunda med vänster ögat, det kommer jag aldrig göra. Jag började med rödpunkt för att det kändes som att det kan vara ganska kul att använda. Och nu är jag fastnat för det, för jag tycker inte att den är i vägen. Det funkar bra för mig. Det är någon som frågat när jag tänkte flytta in i huset. Huset har inte kommit än, men vi tror väl att vi hoppas på att huset är vädertätt om cirka en månad. Vi hoppas att det är isolerat om kanske 6 veckor. Förhoppningsvis så skulle man kanske kunna flytta in till jul, men inte ha allting klart som tapetsering och sånt. Och det vill vi inte göra. Vi vill bli klara helt och hållet. Vi får se hur det blir. Men realistiskt sett, med tanke på att vi har barn och ska vakta dem samtidigt, så tror jag någon gång runt mars tror vi flyttar in i huset. Det är också någon som har frågat om de här byxorna jag har på mig. Det enkla svaret är att det är Julas billigaste byxor, friluftsbyxor. De höll, jag har haft dem i 3 månader. Så spräckte jag dem i skrevet nu i helgen. Så jag åkte helt enkelt och köpte ett par till, för de var så pass billiga. Det här är inte sponsrat, kom ihåg det. Det här är bara, de passar bra på min kropp. Jag köpte dem, jag spräckte dem, och nu har jag köpt ett par till. Men de var från Jula.
Det är kul. Det är många som har skrivit och kommenterat att ni tycker det är intressant och kul att vi lägger upp filmer som inte alltid, där vi inte alltid skjuter någonting, som inte bara handlar om skottet. Och det tycker vi också. För sanningen är att om vi ska bara lägga upp YouTube-videos när vi jagar, när vi skjuter någonting, då kommer det bli 3 filmer per säsong ungefär. Men vi vill lägga ut en film i veckan eller mer till och med. För vi tycker att det är så mycket mer i jakten än bara just själva skottet. Det var nog allting, tror jag, som har skett under de senaste veckorna. Vi håller fortfarande på att jobba på att lägga till fler produkter på hemsidan. Och vi har ju till Instagram-konto nu som heter huntingfamily.se. Och så har vi ju vårt vanliga sve-hunting-family. Ja, så heter den. Och på det här huntingfamily.se-kontot, där kommer vi köra annonser och så vidare. Så det kommer bara handla om själva hemsidan. Hej, killen! Men som jag sa i början på den här filmen, när ni lägger en beställning på vår hemsida, då är vår hemsida kopplad till ett print-on-demand-företag som tar beställningen, trycker den på produkten ni har beställt, med det trycket ni har beställt, och sen packar och skickar den produkten. Och sen så efter någon dag så får ni trackingnummer som ni kan följa försändelsen. Normalt ska det ta 5-7 arbetsdagar, men just nu så har vi väntat, jag tror det är 2 veckor sedan, de första vi har som la beställning, vi är snart uppe i 2 veckor. Och det borde komma idag eller imorgon, de beställningarna. För de har kommit till, fabriken ligger i Lettland. Allas beställningar är i Sverige nu, så det ska komma vilken dag som helst nu. Och ni som är uppmärksamma har säkert sett att vi har höjt priset på muggarna från 149 till 249. Och det var helt enkelt för att vi gjorde lite miss där, så vi gick back på de första muggarna. Vad kul. Men vi lär oss medan vi kör. Men vi är så otroligt tacksamma för det stödet som ni ger när ni handlar på en webbshop. För faktum är att den tiden vi lägger ner på YouTube och den inkomsten vi får från YouTube, den är liksom, det är inte försvarbart på något sätt egentligen. Det var allt vi hinner med nu, tror jag, om vi ska orka redigera den här filmen idag. Nu ska Junior ta mat, eller hur? Vi har en tid att passa idag. Klockan är 12:05 och klockan 2 ska Erika vara på kontraktskrivning för sin nya jobb. Som jag inte har sagt än. Nej. Har du jobb nu? Nej, jag gjorde så full krok så jag fick inget jobb. Vadå krok? Jag skojar. Kroken är ful. Det var inte ett skämt. Har du gjort den? Jag har gjort den här. Ja. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Glöm inte att prenumerera. Som ni vet, vi kommer bygga hus, vi kommer jaga, vi kommer vlogga. Så ses vi igång i nästa film. Hej då.